Hallå allihopa, välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt av Little Samson. I förra avsnittet så hade vi jävligt mycket problem med två bossar. Speciellt den sista vi gjorde, men vi lyckades klara den till slut. Och så har vi kommit till sista banan. Om det hade varit på easy. Jag dog på direkten, det är ju superbra. Ni kanske undrar, men jag gjorde Star Wars screenen där, jag hade mer extra liv. Jag tror jag gjorde att jag fick game over. Så att det... Seriöst, jag hoppar in i allting! Seriöst, den här banan är jättesvår. Okej. Det finns ett liv här. Seriöst. Bara ett extra liv, men extra liv, jag behöver någon så fan. Kom igen. Vi går lite med musen här. Golem är nog bäst här. För han är... Han kan liksom... Döda de här lättast. De här fienderna är så jävla irriterande. Lyckel. Oh my god, jag tappar så mycket liv! Seriöst! Den här banan är den svåraste i spelet, så det kanske man kan ta chill ifrån. Eller det... Bossen är också jävligt svår. Egentligen alla bossar i detta spelet är svåra. Jag tar den här vägen. Åh nej. Jag skulle inte ha tagit den här vägen. Den här vägen är så mycket svårare. Åh! Golem har ditt liv. That's not good. Pomfrit! Det är bara lite... Fuck. Dock behöver jag mouse till bossen, men ändå. Oh my god, jag tappar så mycket liv med alla karaktärer. Jag missar. Seriöst, dö bara! Det här, jag kommer inte klara mig igenom den här banan. Vi är nära slutet, men jag kommer dö här. Shit! Oh my god, snälla. Seriöst! Mons! Jag hade en dryck på honom! Kom igen, kom igen. Rusha. Jo, jag klarar mig inte på bossen! Och här så är det ingen del jag ens försöker. Jag tar det där med mening. Så. Där hade vi valt bossen med den bästa musiken i hela spelet. Den är helt jävla awesome, jag kanske höjer lite här, jag vet inte. Och det är en trollkar. Eller en typ Overlord-grej. De där grejerna som han skjuter ut, de skadar så mycket liv. Vänta, vad gör jag? Jag kan ju bara stå skitnära honom och bomba. Så det man gör, första delen, det är varandra musen och bombar. Sen blir han en fågel. Och nu kommer den svåra delen. Så... Okej, nu är det lite Megaman-style. Så det jag brukar göra här, det är att jag brukar använda musen. Och så är det lite Megaman-style här. Oh, jag är så dålig på detta mönstret. Och titta, det skadar 3 liv. Så vi har bara... Vi kan inte... Okej, det var lite tur. Jag brukar använda... Okej, första. Jag brukar använda musen på detta, för det är mycket lättare än att använda lyckel och behöva ducka. För... Men musen behöver inte ducka. Och Samson är den som ska ta hand om. Varför säger jag Samson hela tiden? Mouse, och så hoppar... Och så är det bara hoppa. Jag har så svårt för detta mönstret. Jag tycker att detta, den här bossen är typ...
Första gången jag gjorde den, den var typ omöjlig. Jag satt här jättelänge och försökte klara den. Åh, det där var lite onödigt du. Yes, det kommer åt detta hållet bra. Det här hållet känns lättare, så... Okej. Okay. Vi har skadat rätt mycket liv på honom. Kommer den där. Sen kommer den här och en snabb. En över. Och så kommer den kort och lite lyckel. Spamma. Åh, så gjorde jag fel! Satan. Nu kommer den dubbla. Så den. Det måste vara bara en gång till sen när jag klarar honom. Snälla första försöket. Jag vill inte ha med den här bossen att göra. Jag bytte till fel! Fuck, jag bytte till fel! Satan. Oh my god. Jo! Oh, första försöket! Yes! Oh, jävla bäst. Den där banan tog 6 minuter att klara. Och vad händer? Oh, det kommer en blixt. Oh. Om det hade varit is hade vi klarat spelet nu. Fast nu är det extra stället. Med typ den här stora flygande ön. Det är en väldigt lång cutscene där. Ja, man var tvungen att trycka. Så, ja, men vi hoppar. Det är Golem style här. Jävlar vad mycket. What? Det fortsätter på den där förra banan. Det är fortsättning. Så ingen fick fullt liv. Som inte hade fullt liv då. Och Golem och... Okej, nu ska vi se. Jag behöver den där till Lickel. Och dricken behöver jag till Dragon. Nej, den är på nästa banan den. Vilka bossar är det? Det är den... Mamma, det är boss så här grej. Okej, jag behöver den till... Jag tar den till Golem. Och livet går till... Maus. Och sen om Golem och dödar den. Så den här banan är egentligen bara att ta det sig. Här kan man grinda som fan. Och det är nog det jag kommer göra. Kom igen. Liv till Golem, tack. Där. Det är inte tillräckligt. Kom då. Mer! Kom igen! Jag får fullt liv om jag får det till hjärta. Till extra liv, det är bra. Ni ska bara veta när det är slutet. Alltså nej. Oh my god, jag bytte till... Jag ville byta till honom. Okej. Okay. Min lite Samson. Nej men Lickel, varför säger jag Samson hela tiden? Där. Det är Golem. Kom igen. Med ett till hjärta kan man få. Jag tror faktiskt detta är sista avsnittet. Det kan nog... Okej, vi kör... Det är den svåraste först. Jag trodde han där var på andra banan! Därför tog jag inte drycken till draken! Och jag kommer dö. Jag använder Golem. Jag gjorde det här i fel ordning. För den bossen jag tänkte på, den var i andra banan.
Så ja, vi klarar den i alla fall. Oh. Vilken är det nu? Det är den här, det är den lättaste. Första gången klarar han bara med Samson. Det kommer, ja men Lickel. Okej, jag byter. Så, vi klarar honom. Det här är sista avsnittet, Jag säger det nu, vi har stått lite kvar av spelet så jag har nu drycken på honom. Sen dör jag med mening. Jag behöver annars inte Golo. Jo, det behöver jag ju fan! Det är inte det banan jag alltså, jag har gjort så mycket misstag. Dragon? Ja, fortfarande inte. Ja, jag får ta sån här... Åh, skam. Åh! Åh ja, en till dryck. Och jag behöver den. Det är sån här, det är riddarbossen nu. I den här banan. Och! Så behöver jag ju egentligen till Lickel också, för det är ju drakbossen. Fast den behöver jag inte egentligen. Okej. Okay. Jag dödar alla de här. De kommer bli jävligt irriterande. Okej. Okay. Okej, okay, jag har klarat i alla fall. Det är chill! Kom igen. Mm! Så. Okej, okay, okej. Okay. Vi hoppar. Och så kommer den så här. Åh, vad kul. Alltså, Golem är ju fan bäst. Ja, det är han jag använder tills allt av sådana här svåra rum. Här kanske det är bättre och Lickel. Åh, så slarvar jag. Och så igen! Ja, vi är framme. Det är riddaren först, så... Och sen är det draken, så vi ska använda Golem först här. Allt Golem, gör ditt jobb. Okej, det var nära. Okej, vi har skadat en del. Tappar så mycket liv. Så, vi klarar honom. Med två liv kvar, så. Nu är det Lickels tur. Oh, snälla nu, snälla. Snälla, få inte problem med denna bossen. Jag vill ha så mycket liv som helst till sista bossen. Ja, sista... nästa bana är sista bossen. Så. Det är inte mycket kvar, det är ingen idé att göra ett kort avsnitt. Okej, nu är jag med på honom. Nej! Jag hoppar ju! Åh! Oh! Och så måste jag börja om! Jag är snart tillbaka! Så ja, vi klarar honom! Det var inte så svårt för detta, men... Vi klarar honom! Så nu är det dags för sista banan. Ja, jag tar självmord. Exakt, jag ska få game over. En mening helt enkelt, så två liv ska jag vara med. Så jag ska hoppa upp här och bara gå så. Så är det ett liv kvar vi har på oss nu. Kom igen då, upp med dig. Så vi kan få fullt liv på alla gubbar. För det här räknas som samma bana hela tiden. Så det är lite svårt. Så vi tar och gör en game over. Och så börjar vi här. Jag tar den nedre vägen för den är mycket enklare. Extra liv, det är alltid bra att ha. Eftersom ni är sista banan. Så... Oh my god, och så... Självklart! Jag tar någon Lickel. Åh, så... Okej, nu är vi framme vid sista bossen. Här är inne i sista bossen. Där är han. The final boss. Guys, it's the final battle. Och den här musiken också awesome.
Så det vi gör det är att vi spammar med Lickel. Som fan oss, då tar vi mycket liv på honom. Sen så byter vi till Golem och förstör den. För den kommer då göra en sak över hela skärmen. Om vi inte förstör den. Som gör så att vi tar skada. Och där så klarar vi första delen. Och andra delen är med han blir typ ett skelett typ liknande grej. Och han får svärd. Så vi ska göra, vi ska skjuta honom i huvudet. Helt enkelt. Just ja, om det är draken. Oh my god, oh, det där jävla svärdet. Ja, om det är draken är i alla fall. Oh fuck. Och om han kommer in i hörnet, då brukar han, då hoppar han alltid så man kan komma undan. Lite som en annan boss som jag tänkte på, men jag... Oh my god! Oh! Jag vet inte vad den bossen heter. Oh my god. Snälla. Snälla, vi är som klarar honom! Fast... Jävla svärd! Oh! Undvik. Yes! Yes! Vi klarade sista bossen! Woo! Och... Men allting är inte över för att vi har klarat sista bossen. Vi måste rymma självklart. Så nu är det äntligen en ny bana. Fast den här banan är rätt svår faktiskt. Man ska bara rymma ut helt enkelt. Det är väldigt simpelt men svårt. De där grejerna som exploderar skadar dig. Stenarna som faller på taket skadar dig. Allting skadar dig. Golem. Man behöver mycket liv också. Okej, här så slutar det ramla. Och då är det bara att vänta. Här brukar jag använda musen bara för att han är den som inte behövs. För vi ska förstöra en grej här uppe i slutet. Draken. Oh shit. Kom igen. Så det vi ska göra är att vi ska förstöra den här grejen. För man kan toppa över den för då dör man. Det är typ som en stor vägg som... Jag vet inte. Man ska förstöra den helt enkelt. Man hör det här ljudet att man förstör. Lickel. Spring. Och där så har vi klarat spelet. Fast det kommer en jättestor svart boll, typ blå är den. Den är blå, den är, jag är blind. Och det är den här stora gubben som tar livet av, eller han sätter in Samson i Hollybell. Och draken tar livet av honom. Och så kommer Samson och överlevde. Nej, Lickel, bara draken. Det är tråkigt. Han dog. Eller nej, han kan ju flyga så han klarar sig. Så det blev ingen sorglig berättelse. Det är en glad berättelse. Och han skrattar. For some reason. Och där klarar vi Little Samson. Ja. Där var vi klara. Så. Det var lätt. Det var en väldigt kort let's play. Det var bara 4 avsnitt lång. Men jag tackar så mycket för att ni har kollat på den. Jag spelar in där nästan direkt efter varandra. De sista 3 avsnitten har jag spelat in direkt efter dem. Så... Ja... Det kommer ju dröja lång tid innan den här videon, typ 2 veckor, men... Ja... Nej... 1,5 typ. Första delen kommer upp idag. Så lång tid! Är det kvar tills den här videon kommer upp. Så... Action! Kutata. Design, Yukos as Yukakuma. Nu kan jag säga vad jag tycker. Det här är mitt näst favoritspel till NES. Mitt favoritspel till NES är Mario 3, det vet alla. Och sen, det här, 2 kommer det här. 3 lägger med 4. Så det är min topp 3 på NES-spel. Jag älskar det här spelet så jävla mycket, det är så jävla bra. Man kan inte skippa den här scenen eller någonting. Som helt bra scen. Första gången jag spelade det här, då kraschade min emulator precis när jag hade rymt ut. För så tur så gjorde jag save state precis innan så. Det är chill. Det var chill. Och ja. Musen är glad.
Lickle Golem och Dragon står det borta. Thank you for playing. Ja, varsågod. För att ni gjorde ett bra spel. Present by Taito. Produced by Doc. Sturdy Wave. Ja, exakt. Och här kommer bara en typ dog-grej. Hund-grej. sing and dance creatures. Stop. Jag tror det är det som står där i alla fall. Och här är det the end. Tack så mycket för att kolla på den här spelen. Så ses vi i nästa spel. Hej då.